inspark. Kinare, kinare, välkomna till insparken. Idag är det fint väder, inte ett mål på himlen. Och här är vi de tävlande. Alla är glada, ni är glada allihopa. Utom han kanske. Ja, hej hopp, alla är glada. Nu kör vi igång. Stretching är fruktansvärt viktigt. Här ser vi de tävlande, de stretchar och töjer varenda muskel. Lite ringuppvärmning. Här ser vi Karlan trilla ner. Och här ser vi Päran trilla ner. Ja, just det. Och så har vi gladiatorfighten. Så går med flicka och pojke som på traditionellt sätt utövas. Hopp och hej, här står vi på gräsmattan och hopp, säger alla, hopp, hopp, hopp. Och nu var det dags för fiskleken. Man skickar fisk i en stor ring. Fisk, fisk, fisk. En annan känd lek är klädstricket. Titta hur fort de hänger kläderna. Här sitter pojkarna och partajar. Det kallar vi Rinkabyfyllan. Och så den avslutande grenen, drag med koskit. Men vänta, något är fel. Flickorna blir glada. Man and deliverance. Go for soul, this must be soul.